Nej, vi ska hålla liv, börjar jag få sig. Och du är upptäckan här med mig. Sjung! Kan du ju se dem, vill jag ta dig. Och du vill ju få det där till mig. Du är med det till mig, vill jag få fram den där hit. Vill du shake it, shake it. Okej, jag gör det för den femma. Jag lärde mig på gitarr, jag bara... Ja, det var bra. Jag vill bara säga, kan jag ge dig tack för namn, va? I'm the supervisor. Kan jag ge dig tack för namn, va? Och alla bara, nej, den här, oh my god, Vicky, look at her butt. It is so big. I like big butts! She looks like one of those rap guys' girlfriends. Sjung I like big butts. I like big butts, but I cannot lie. No, ever I can deny. When I go up in with an individuation around thing in your face, you get sprung. I'm gonna pull out the tuck. Hey, come on, you guys. Det här kommer till bloggen. Skriva. Sjung. Fånga David Stormvind. Sjung fånga David Stormvind. Ge mig kraft att försvara mitt land. Sjung. Ge mig att gå. Jag ser ryssan i krigarens hand. Vill ni att jag vänder om oss där än jag är. Aldrig sviker jag mitt land. När vindarna sen så här, det är så lite tyst, sen bara mitt namn.